Thank you.
jättemycket, det var förtydligt. Vi spelade på ett ställe på Judiska museet i november och det var en fin musiker som heter Alexander Freudenthal som anlitade oss. Och till den här konserten fick vi faktiskt ett litet uppdrag. Och det var att vi får spela vad vi vill förstås. Men han ville ha en liten blinkning eller en liten knorr åt det judiska hållet. Och då gjorde vi ett R här på en låt som heter Nature Boy. Och den fick sitta ihop med en av mina låtar som är den nyaste låten som vi har som heter Until Morning Comes. Så vi gör den här versionen, två låtar lite ihop och mixar det här. Thank you.
Mm.